lite svalare direkt. Det ska lite förläggas efter. Att du går på sidan om, ja. Nu kommer jag orkanen där igen. Den börjar piska upp. Det finns surkanten. Nu börjar den formas. Nu formas den. Kolla, kolla där, där, där. Orkanen där. Kolla! Bildas en tromb alltså. Ja. Och där. Oh. Jävla kolla. Det växer. Shit. Hurricane Hunters. Se, det blir en sån här vortex, som ett rör uppe i himlen. Ja, ja, visst.